Tjena! I den här videon så tänkte jag gå igenom mitt 2020. Det är nämligen så att Avanza har ju en summering utav hur till exempel min och din aktieportfölj och fondportfölj, ja men hela din investeringsportfölj helt enkelt på Avanza har gått. Och du kan enkelt gå in på den. Om du kollar på adressen här så kan du få en överblick då, lik den jag kommer visa dig. Hur ditt investerande har gått helt enkelt. Som tack för att vi har blivit så otroligt många prenumeranter här nu på kanalen. Så tänker jag att jag ska vara lite schysst här nu och visa upp exakt hur det har gått för mig. För att visa att jag är ingen lögnaktig ful fisk som vissa andra sociala medier har. Om du har varit med och följt börsen under förra året så kanske du har en aning om att börsen fick sig ju ett litet ras där i mars när den så kallade pandemin uppstod. Och sen så återhämtade sig ju börsen som tur var, och de allra flesta utav oss som var med under hela 2020 som faktiskt satt still har nog tjänat ganska mycket pengar. Snittet har ju faktiskt tjänat ganska bra med pengar och det kommer vi också se nu i den här överblicken. Men jag tycker att vi hoppar in på det första, alltså mitt totala värde, hur pass mycket det ökade med. Mitt totala värde ökade med 213 721 kronor. Och därav så har vi då insättningar på 41 500 kronor. Vi har en utveckling på 165 000 kronor och utdelningar på 6 700 kronor. Och min strategi under 2020 det har helt enkelt varit att bara vara still, att inte göra så mycket. Tidigare så har man oftast kanske gått in och köpt och sålt och man har nöjt sig kanske efter 10-20% avkastning på en aktie. Men det här året så har jag låtit aktierna få rusa och det har ju de flesta faktiskt gjort. De har ju gått upp sjukt mycket, ganska många aktier. Går vi vidare till nästa bild så ser vi då att men det gick ju bättre för mig än snittet på Avanza, och jag tror att ganska många utav oss kanske har haft den turen att vara över snittet. Både mer än index och mer än Avanza-snittet ifall vi har suttit på de här teknikaktierna eller hållbarhetsaktierna och sådär. Så min utveckling slutade på plus 38,06%. Men min huvudsakliga portfölj, min långsiktiga portfölj gick lite bättre än så, kanske 39 eller 40%. Så det är väl den som utgör en större delen av mitt totala investeringsportfölj på Avanza. Och det får man ju vara nöjd med. Det är jag helt klart nöjd med. Men det är ju i det långa loppet som är det absolut viktigaste, och hoppas på att det håller i sig också. Det här var ju ett väldigt magnifikt år, så jag får vara väldigt glad att jag lyckades slå både börsen och snitt på Avanza. Om vi går vidare till mina bästa börskompisar som de kallar det, så ser vi då att den bästa aktien som jag har att tacka det är Sinch som gick plus 104 000 kronor. Mycronic på plus 38 000 och Plaid på plus 35 000. Har du sett min video om aktier för nybörjare så är det ju ganska roligt eftersom vi har en pinnad kommentar där. Jag har ju lovat att behålla Plaid så länge som jag har tålamod till, så vi får se ifall den fortsätter. Men förlorarna då, som jag pratade om i min förlustvideo, så bland annat har vi Besqab som är förloraren som jag valde att sälja av. Och det gick jag minus 30 000 kronor på. Castellum gick faktiskt ner 2 500. Och sen så har vi Realty Income Corp. Går vi vidare på den här månadsöversikten så ser vi att november gick bäst, där jag gick plus 93 000 kronor. Och i mars så satt jag på händerna och det var väldigt jobbigt psykologiskt, men där har man lärt sig någonting. Och det är minus 57 000 kronor gick jag där. Och sen så har vi de här dagarna som jag tycker är ganska intressanta. Och då ser vi ju, 12 mars då var man minus 34 000 kronor på en dag alltså. Och det är ganska det svider ganska mycket när man tittar på det. Men sen så har man då dagar som 23 april är plus 25 000 kronor. Och november har vi 2 dagar, en på plus 17 000 och en plus 19 000. Tittar man på en översikten som visas här då, så ser man ju att det är Sverige som mina majoritet av aktier ligger i, och sen så är det ju fonderna som jag får en lite mer spridning över USA och Kina. Men jag föredrar att hålla mig på svenska marknaden, jag håller bäst koll där nu, men jag funderar på att bredda lite mer globalt framöver faktiskt. Så en totalsummering här nu över portföljen, och det är ju då 2020 plus 38% som sagt, plus 213 000 kronor. Bästa månaden var november och bästa aktien var Sinch. Den är jag glad över att jag behöll och att jag fortfarande håller i. Vi får väl se hur länge jag håller kvar i den.
Men ja, det ska bli kul att se hur 2021 urartar sig. Och jag skulle jättegärna vilja veta hur det har gått för just dig. Så kommentera gärna nedanför. Ja, hur pass mycket du tjänade eller ja, hur mycket din portfölj gick upp eller ner eller så. Och tänk på att det som jag investerar i ska du inte se som någon rådgivning eller rekommendation eller annat, utan det är helt och hållet mina beslut. Du ska ta ansvar för just dina köp. Det är du som måste göra en egen research innan du väljer att köpa någonting. Lita inte på andra. Och ja, jag ser sjukt positivt på kommande året och jag tycker att vi firar just den här det speciella året med en liten läsk tycker jag faktiskt. Så jag önskar dig en god fortsättning och hoppas att det blir ett fantastiskt 2021. Ha det så gött! Den första är så jävla god.